Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle prata om någonting som jag frågade om ni ville se när jag gjorde min sminkkollektion, och det är min parfymkollektion. Och jag tänkte att jag skulle slänga in den videon här för att det är väldigt kul, och det är många som frågar ibland vilka favoritdofter jag har och så vidare. Så jag pratar lite om mina favoriter och så. Jag är absolut ingen doftexpert, jag kan nästan ingenting om parfymer eller hur det funkar, utan jag pratar om vilka jag har, vilka jag tycker om, vilka jag använt väldigt mycket och jag gillar för typ av parfymer. Så det är absolut ingen expert video det här. Men jag hoppas att ni ska tycka att det är roligt i alla fall. Glöm inte bort att skriva er favoritparfym nere i kommentarsfältet. Jag är lite sugen på att köpa en ny liten parfym som jag inte har testat innan, och jag testar gärna era favoriter. Och såklart så vill jag gärna veta era favoriter, så lämna gärna en kommentar om det. Men nu tycker jag att vi direkt hoppar in i min parfymkollektion. Okej, vi hoppar direkt in då, och jag börjar med en av mina OGs, en som jag har använt i hemskt många år, och jag har två stycken. Jag har en i 50 ml och en i 30 ml, och det är det här. Det här är alltså DKNY's Be Delicious, och det här är deras gröna äpple. Det här är en väldigt fräsch och lugn parfym som inte sticker ut super mycket. Jag tycker att det är en väldigt väldigt bra vardagsparfym. Jag tycker riktigt mycket om den här. Jag har använt den här sedan jag var 14 kanske. Jag har använt den här så många år, inte just de här givetvis. Anledningen till att jag har två är att jag tidigare brukade ha en i handväskan och en i skåpet liksom. Just nu så håller jag på att försöka ta slut på den här stora som är 50 ml. Det är ganska mycket kvar i den, men jag försöker ta slut på den så att jag inte har två igång. Men jag gillar den här jättemycket. Jag tror att det är en parfym som jag alltid kommer att ha i min kollektion, för att den är så fantastiskt, fantastiskt god. Ni ser att jag har en hel del utav Body Shop. Jag kommer klumpa ihop dem. Jag gillar verkligen Body Shops dofter, men en annan favorit hos mig innan vi kommer dit är Paco Rabanne's Olympia. Och jag har den i Olympia, den vanliga, och intensversionen. Och intensversionen är dyrare och mycket, vad ska man säga? Ja, men den är dyrare trots mindre flaska, men den är också mycket mycket mer intens. Paco Rabanne gör super super kraftiga parfymer tycker jag, och det här är en av mina favoriter. Det här har varit en favorit hos mig kanske sista. Fredrik köpte den här till mig någon jul, det måste vara 2 eller 3 år sedan. Och den här har jag nyligen, det måste varit nu i julas, köpt när den var på, inte rea, men typ sån här, ni vet, presentförpackningar. Jag gillar de här super mycket. Det är en doft som jag älskar. Men just nu så är det här mer en kvällsparfym eller klubben parfym liksom. Och det är inte någonting som jag har på mig så himla ofta, men jag går väldigt mycket i omgångar. Och den här tror jag kommer vara mer poppis hemma hos mig i höst. Men det här är verkligen, om jag idag bara får välja en enda parfym som jag tycker är mest mig, så är det Paco Rabanne ifrån Olympia. Jag har pratat om det flera gånger på min kanal. Det är favorit. Vi kör en annan gammal going som jag inte längre tycker jättemycket om. Det här är C, och det är från Giorgio Armani. Det här är alltså den stora storleken som är på 50 ml. Och som ni ser har jag använt en hel del. Jag skulle vilja göra slut på den här också, för att det är inte en parfym som jag använder speciellt ofta längre. Det är lite som jag sa med Paco Rabanne, att det är en kvällsparfym eller en klubbparfym som sagt, och jag gör ju inte direkt det längre. Och ja, det här är en väldigt härlig parfym. Den är också väldigt, som sagt, väldigt tjock. Men det är det är en av mina favoriter ändå. Den luktar fantastiskt. Giorgio Armani gör också några av mina absoluta favoritparfymer, om jag tänker på alla dofter så. Tidigare så brukade jag få migräner utav Giorgio Armani, och så tänkte jag att det alltså bara var Giorgio Armani vid sig. Men si får jag inte ont i huvudet av, trots att den är väldigt väldigt stark och väldigt kraftfull. Men den luktar ofta också väldigt inte så, alltså vad ska man säga, den är väldigt fräsch trots att den är väldigt intensiv. Tycker super mycket om den. Jag tänkte att jag skulle prata lite i klump om Body Shops parfymer. De här har ni säkert sett och säkert ägt några av genom åren. Det här är Body Shops små parfymer, som är alltså Eau de Parfum, Eau de Toilette. Vi har ju också Body Mist, det har jag också en. Och jag tänkte prata om de här först. Jag har de här i Shea, Mango, Jordgubb, Vanilj och favoriten
moringa. Och det här är parfymer som jag använder, ni vet, everyday. De är inte superstarka, de är väldigt enkla. Det är liksom sött som jordgubb eller fräsch som mangon eller blommigt som moringa. Det är inte massa topp- och bottennoter och djupa blablabla, utan det är en doft rakt av. Min favorit ändå, moringan är min favorit som singeldoft, men shean är bäst för att, vad ska man säga, fräscha ner eller tona ner en annan parfym. Jag älskar den här i kombination med valfri söt parfym, och söta parfymer älskar ju jag, men shean är någonting speciellt och den passar perfekt över alla parfymer om man då vill använda liksom flera parfymer. Då älskar denna. Sedan har jag också en av deras bodymistar, och det här är Japanese Cherry Blossom Strawberry Kiss. Den här är extremt söt. Älskade denna, jag har gjort slut på två såna här, den har ni nog sett min kanal. Den här är relativt nyöppnad, kanske för några månader sedan kanske. Gillar den här jättemycket, men jag har faktiskt insett att jag föredrar själva jordgubbstoaletten om jag vill ha något riktigt sött så. En av deras nyheter är det här. Det här är Body Shops nya Eau de Parfum. Det här är Kahaya. Jag vet inte riktigt hur man uttalar det, och det är White Flora. Det är en väldigt, väldigt blommig men fräsch doft. De här är nya hos The Body Shop. Det finns 5 eller 6 dofter. Fruktansvärt härliga. De är väldigt speciella. De är ganska, inte maskulina, men de är väldigt unisex. Några är väldigt, väldigt rökiga. Alltså, tänker skogsbrand blandat med blommor typ. Det låter inte så bra, men det är väldigt, väldigt härligt. Men det här är min favorit, och det är White Flora, och den är väldigt, väldigt blommig, och jag tycker mycket om den. Den sista jag har ifrån The Body Shop, eller nej, det är inte riktigt sant, men jag ska berätta vad jag menar. Den sista parfymen jag har ifrån The Body Shop är deras nya White Musk Flora, och det är deras nya edition då i White Musk. Den här använder jag på jobbet stora delar. Jag tycker att den här är super, super härlig. Den är väldigt blommig och härlig utan att vara för tung. Den är inte riktigt lika, vad ska man säga, tantig som moringa där, i brist på bättre formulering. Den är väldigt, väldigt fräsch, känns väldigt ungdomlig, och mysken i den hela gör att den blir väldigt så här sexig typ. Jag gillar den här jättemycket, och jag vet att Fredrik älskar denna. Han har gett mig väldigt mycket komplimanger för den. Ni vet ju att jag har mycket från Body Shop. Jag har ju jobbat på Body Shop tidigare, och jag jobbar ju på Body Shop just nu, så att jag har ju en hel del dofter. Och det sista då från Body Shop är en blandning mellan parfym och skimmer, som ni ser. Det här var från i julas, och det här är Vanilla Marshmallow. Och my god, det här är supersöt vanilj. Jag älskar denna. Jag glömmer bort den ofta. Jag är inte heller jätteduktig på att använda parfym, som jag pratat lite om i introt kanske. Och men den här är bara så himla, himla härlig. Jag glömmer bort den här jättemycket, men det är som en väldigt, väldigt söt vanilj. Superhärlig. Det var alltså alla Body Shop parfymer. Tidigare, när jag var lite yngre, inte så mycket yngre, jag har börjat förstå vikten av en härlig parfym idag, lite mer kvalitetsparfym, men tidigare har jag gillat, ni vet, Britney Spears, Jennifer Lopez, du vet de här så. En av dem som jag har idag är det här är Beyoncé. Det här är en av Beyoncés parfymer, den här heter Flammable, nej den är Flammable. Jag vet faktiskt inte vad den här heter, jo den heter Heat. Kul att jag trodde att den hette Flammable, men de är Flammable givetvis. Den här använder jag aldrig. Jag har inte doftat på den här på flera år, och fy. Den här gillade jag inte alls, jag vet inte varför jag har den här kvar. Jag tror att jag är lite så hårdare med parfymen. Man bara, men står de kallt och sådär så håller de ju forever. Och det stämmer kanske. Men den här är ingen superfavorit hos mig. Jag tror inte ens säker på att den görs längre. En parfym som däremot är en kändisparfym som jag älskar, det är Fame ifrån Lady Gaga. Det här är, för övrigt så är den svart, hur cool. Jag vet att Lady Gaga har sagt det, att det var hennes mål att den skulle se annorlunda ut även i vätskan liksom. Super, super härlig. Vad ska man säga om den här då? Den är frisk, ungdomlig men ganska kaxig. Jag gillar den här jättemycket, det är en väldigt rolig parfym. Den här kommer jag att ha kvar, gillar jättemycket. Älskar denna, så himla bra. Älskar Lady Gaga med. Så bra. Jag har en här ifrån ett märke, nu kommer ni döda mig då. Det är, jag tror att man säger Moschino. Jag tror inte att det är så, men jag gissar på det idag.
Den här köpte Fredrik till mig för att jag tidigare har haft en favorit ifrån Moschino som är med, den är röd och så är det vita blommor på den. Jag kommer inte ihåg vad den heter, jag har gått igenom två sådana flaskor. Ni har säkert sett det i mina empties för att den tog slut i år, så att ni har säkert sett den idag. Men det här är då Fredrik bara, jag såg en röd. För den röda då med vita blommor görs inte längre, eller i alla fall inte säljs i Sverige. Så Fredrik köpte den här och den här luktar väldigt, väldigt gott. Men det är inte min favorit. Alltså det är inte samma som den röda med vita blommor. Och den parfymen, första gången jag köpte den, så var jag med min bästa kompis Julia på väg till Cypern, om jag inte missminner mig. Och den parfymen vann jag i ett sånt här lotteri, typ på flyget. Du vet, man betalar 2 euro eller något och så är man med i ett lotteri. Och då vann jag en parfym. Och den parfymen kopplar mig bara till Julia. Alltså, varje gång jag träffade någon på stan, det är inte ens en månad sen, och jag kände att hon hade den på sig, jag sa så, och jag kunde svära på att jag trodde att Julia var i rummet. Inte för att hon någonsin har haft den på sig, utan det är bara det att den har, den påminner mig så himla mycket om henne. Men den här luktar i alla fall super super härligt. Jag tycker super mycket om den här, men den är lite för maskulin, kan man säga så, för mitt eget smak, som gillar mer, som sagt, desto sötare desto bättre. Men jag gillar den, den är härlig. Så jag har en till, kommer på, sån här kändisparfym. Jag tror att det här är Rihanna. Jag har gått igenom en sån här tidigare. Det här brukade vara my jam as well. Jag gillar den här mycket. Jag har markerat ut den lite för att den var tidigare med i min Project Pan, som jag aldrig avslutade. Mitt mål är att jag ska ta slut på minst 2 parfymer i år. Och då är bland annat då det stora äpplet som vi pratade om förut, så att jag bara har en. Och det här är en av dem. Det här är en superhärlig, fräsch parfym som verkligen skriker i Rihanna, tycker jag. Den är liksom busig och härlig, men ingenting superspeciellt. Och gud, Rihanna är superspeciell, det var ju ingen bra beskrivning. Men alltså, det här är en fin parfym, jag tycker om den. Kommer inte köpa om den när den väl tar slut. Men jag har gått igenom den här, jag tycker mycket om den här. Den här påminner mig väldigt, väldigt mycket om studentlivet. För den här har jag använt otroligt mycket när jag har pluggat på Linnéuniversitetet. Så ja. Det här är någonting som jag tror att många av er har sett. Pony nummer 2 ifrån Ralph Lauren. Det här var ett impulsköp en jul när den var nedsatt, en sån här parfymbox på Kicks. Jag ville ha den då för att jag tyckte att förpackningen var fin. Jag ville testa den Ralph Lauren och jag ville egentligen köpa den här, ni vet. De brukar släppa med 5 stycken små Ralph Lauren parfymer varje jul typ, men det fanns inte kvar. Och så fanns den här kvar och jag köpte den. Jag tycker jättemycket om den, som ni ser har jag använt en hel del. Den är väldigt väldigt dryg för den är ganska tung, men den är väldigt söt, frisk. Jag tror att de flesta tjejerna, eller killarna också kanske, nej, de flesta tjejerna i min ålder och lite lägre, alltså säg 18-25, har någon gång sniffat på den här och vet hur den känns. Väldigt härlig parfym. Använder den, men inte slaviskt liksom. Jag har 2 parfymer kvar av de här stora då, och det här är en av parfymerna som jag inte, den här är inte jag köpt själv, utan den här fick jag i ett pressutskick. Det här är från The Police. Och den här är bara kvar för att förpackningen är så fruktansvärt snygg. Älskar detta. Den är väldigt blommig, som ni ser kanske av rosorna på den. Den är väldigt rosig. Inte superfräsch, ganska tung blomdoft. Men jag gillar blommor, så att egentligen borde jag gilla den. Men det är ingen superfavorit, men förpackningen är så himla snygg. Och den sista är, ja du, ja, just det, nu kommer jag på. Det här är 007, den kvinnliga 007 parfymen. Den här fick jag utav min pappa för några år sedan. Det är inte super mycket kvar, den här kanske jag också borde ställa framme. Jag har nämligen alltid en parfym eller 2 inne på toan. Och som jag sa då, så hade jag bland annat den här då. För det är den här jag använder till jobbet mest just nu. Men jag borde ställa den här och äpplet där inne också. Eller äpplet brukar jag ha här vid mitt sminkbord, men så att jag gör slut på den här, för det är inte många skvättar kvar. Väldigt ungdomlig, frisk, söt doft, som de flesta av mina parfymer är. Väldigt härlig, men ingenting speciellt. Jag passade också på att plocka fram lite miniparfymer. Jag vill också säga att jag plockade bara fram de som jag inte har i stor storlek för en hel del, bland annat äpplet, vad heter det? Olympia,
Jag tror att det är ponnyn också. De har jag i såna här små förpackningar. Så inte de här små rören, det har jag flera hundra. Utan typ såna här storlekar. Det har jag i mina handväskor och ryggsäckar och resväskor och så. För att jag alltid, aldrig behöver ta med en stor parfym typ när vi reser och sådär. Men det här är två stycken parfymer som jag har fått i Clinique's, vad heter det? Adventskalender faktiskt, som jag aldrig har använt tror jag. Det här är Aroma White tror jag den heter, och Aromatics kanske de heter förresten. Black och White då. Jag gillar inte de här alls, men jag har behållit dem för att jag tycker att de är söta. Och jag tänker att någon gång kan någon komma hit och tycker de luktar gott och ta med dem hem. De har jag i ganska schyssta deluxe-sizer. Sedan har jag en Jo Malone, det här är Wood Sage och Sea Salt Cologne. Och jag vet faktiskt ärligt talat inte riktigt vad det är för skillnad på cologne och parfym. Jag trodde att cologne var mer för män, men den här luktar fruktansvärt härligt. Väldigt annorlunda mot alla mina andra parfymer. Den här är min så kallade vuxenparfym. Jag vet att det låter fjantigt, men jag har... den här brukar jag dutta på mig. Jag har fått den här någonting. Inte en box, men jag tror en kalender eller någonting. Och den här brukar jag dutta på mig när jag ska på ett viktigt arbetsmöte eller en arbetsintervju eller någonting. För att jag tycker att den känns vuxen och sofistikerad. Så det här är min vuxenparfym. Sedan har jag också tre stycken såna här samples ifrån, jag kan inte uttala det, La Vie Belle eller vad heter det. Och det är från Lancôme. Och anledningen till att jag har tre stycken är för att jag älskar denna. Jag hade en stor i 50 ml. Jag hade hemmafest och någon snodde den av mig. Mycket trevligt. Screw you. Och därför så har jag alltid några såna här. De här brukar man ofta få på Kicks och sånt. I så här, köp två produkter från Lancôme och få ett litet kit med deras grejer. Och de här brukar alltid vara med i, för det är ju deras storsäljande parfym. Fruktansvärt fin parfym. Så den tycker jag mycket om. Jag hade tydligen inte spelat in något outro till den här videon, så jag vill bara tacka så mycket för att du tittade på den här videon. Glöm inte bort att lämna en liten kommentar med vad din favoritparfym är. Och sen syns vi igen i min nästa video. Tack så mycket för att du är här. Puss och kram, hejdå!